30 adderat med någonting ska bli 48. Jag håller över det här 2x här och så skriver jag 2x. Och tänker 30 plus någonting ska bli 48. Då måste det här någonting vara 18. Sådär. Sedan håller jag över x och tänker 2 gånger någonting ska bli 18. Då måste det här någonting som är då x vara detsamma som 9. Sen kan jag kontrollera om det här stämmer. Jag vet att mitt högerled är lika med 18. Och mitt vänsterled då, det kan jag stoppa in en 9 istället för x här. Och så kan vi räkna ut och se om det blir samma sak. 30 adderat med 2 multiplicerat med 9. Det är ju då 30 adderat med 2 gånger 9 som är 18. 30 adderat med 18 är 48. Så vänsterledet blir lika med högerledet. Alltså är det okej. Och x lika med 9 är en lösning till den här ekvationen.